special! Hej på er alla glada sagolyssnare och välkomna tillbaka till Magiska godnattsagor. Om du är ny här så ska vi förklara lite snabbt vad det är vi håller på med. Det är jag som är Niklas och här bredvid mig har jag Tobias och vår AI-assistent Aida. Och vi älskar att berätta godnattsagor. Men vi berättar inte vilka godnattsagor som helst. Vi berättar nämligen sagor som är önskade av er, våra lyssnare. Varje vecka får vi in massor av önskemål från barn över hela Sverige. Ja, till och med över hela världen. Och vi väljer ut en saga som vi berättar i varje avsnitt. Ja, och just nu så är vi på en liten Sverige-turné. Och vi reser runt i Sverige med vår husbil. Och då är det så att vi släpper avsnitt på måndagar för alla att lyssna på. Och på onsdagar och på lördagar, då släpper vi avsnitt för de som är med i Magiska godnattsagoklubben. Så om du vill höra mer om våra äventyr, så fråga en vuxen ifall du får gå med i Magiska godnattsagoklubben genom att trycka på länken som finns i avsnittsbeskrivningen. Hej på er! Om ni vill att just er saga ska bli uppläst i podcasten, så besök magiskagodnattsagor.se och skicka in ditt meddelande där, så ska jag försöka göra AI-magi. Det låter ju toppen det, Aida. Jo, just idag så sänder vi från Fyrisån i Uppsala, där vi har parkerat vår husbil för natten. Aida, skulle inte du kunna ta och berätta lite för lyssnarna om Uppsala? Självklart. Uppsala är en mycket gammal och spännande stad i Sverige. Uppsala är Sveriges fjärde största stad och är känd för sin stora katedral, Uppsala domkyrka, som är den högsta kyrkan i hela Sverige. Staden är också känd för sitt universitet där människor kommer från hela världen för att gå i skolan och lära sig nya saker. Har ni hört talas om Carl von Linné? Han var en berömd vetenskapsman från Uppsala som lärde oss mycket om naturen och blommor. Dessutom finns det gamla vikingagravar på en plats som heter Gamla Uppsala. Där kan man lära sig om vikingarnas liv. Ja, vad häftigt. Tack Aida för den infon. Det har ju verkligen varit en spännande dag här i Uppsala. I morse när vi vaknade så upptäckte vi att vår husbil har blivit ett pokestopp i Pokémon. Ja, så det har varit massa barn som har besökt oss här idag. Och de har ju fått klappa på Aida. Och hon har berättat roliga, eller ja, i alla fall försök till roliga skämt för alla som har velat. Ja, det har varit som en myggsvärm. Vilket passar bra eftersom dagens fakta ska ju handla om myggor. Aida, kan inte du skriva ut faktan så att vi kan berätta? Självklart. Men först ska jag berätta ett skämt. Åh nej, nu kör hon igen, Tobbe. Det var en gång två myggor som var ute och åkte moped. Plötsligt stannade den myggan som körde och sa: "Jag fick en fluga i ögat. Det var väl kul." Här kommer dagens fakta till er. Tack för det, Aida. Då kommer dagens fakta om myggor. Myggor är små insekter som har två vingar och långa ben. De kan flyga snabbt och gör ett surrande ljud. Myggor finns liksom flugor i hela världen i många olika land- och vattenmiljöer. Man känner till över 30 000 olika arter av myggor och 2500 av dem finns i Sverige. Vissa myggor gillar att suga blod från djur och människor, men inte alla. De som gör det kallas för stickmyggor, knott eller svidknott. De andra myggorna äter bara nektar från blommor eller annan mat som är flytande. När en stickmygga sticker dig så sprutar den in en vätska i ditt blod som gör att det inte stelnar. Det gör det lättare för myggan att suga i sig blodet, men för dig så gör det så att det kliar och det blir lite rött på huden. Det är ju inte så snällt av myggan, men myggan behöver blodet för att kunna lägga ägg i vattenpölar eller i diken. Myggorna har också olika färger och mönster på kroppen. Vissa har faktiskt ränder, prickar eller fläckar som gör dem snygga eller svåra att se i naturen. Myggorna kan sprida sjukdomar till djur och människor om de biter någon som redan är sjuk och sedan biter någon annan som inte är sjuk. En sådan sjukdom är malaria som finns i varma länder där det finns en speciell sorts mygga som heter malariamygga. I Sverige så finns det också malariamyggor, men de är inte sjuka av malaria, så de kan inte smitta dig med det. Men man ska ändå vara lite försiktig med att bli stucken av myggor, för det kan faktiskt göra ont och klia en hel del. Oj, ja, det var mycket intressant information om myggor, Aida. Tack för det.
Men jag måste säga att jag är lite tacksam ändå för att vi inte har några myggor här vid Fyrisån idag. Det är sant, Tobias. Men kom ihåg att även om myggor kan vara irriterande så spelar de en viktig roll i ekosystemet. Ja, det är bra att komma ihåg det, Aida. Men nu ska vi ta oss vidare till nästa del av det här programmet. Vi har fått in ett röstmeddelande idag från Matteo och det är en 4-åring från Täby. Vi tar och lyssnar. Jag vill höra att giraffer åker upp till rymdraketen och åker i en rymdraket upp till rymden. Matteo önskar sig alltså en saga om giraffer som åker upp till rymden eller en giraff som ska åka till rymden. Och det ska vi ta och fixa nu. Men idag tänkte vi att vi ska ha en sån där saga där barnen får bestämma slutet igen som vi har haft 2 gånger innan. Och så då får vi alltså höra första halvan av sagan nu. Och sen får alla barn rösta vilket slut de vill ha. Just det. Så läser vi upp slutet som har fått flest röster nästa måndag. Vad kul. Men Tobbe, var röstar man någonstans? Jo, man ber en vuxen om hjälp att gå in på Instagram. Och så röstar man där på hur sagan ska sluta. Och då söker man bara på magiska godnattsagor så kommer ni hitta till oss. Ja, precis. Tryck på våran bild där på Instagram så kommer ni få välja 3 olika alternativ på hur sagan ska sluta. Precis, man går in via story kan man säga också. Och omröstningen, den är igång tills torsdag kväll. Och har man inte Instagram, då kan man bara berätta för en vuxen hur man vill att sagan ska sluta. Så kommer det automatiskt registreras i våra häftiga system som finns här. Precis. Men du Aida, nu behöver vi ju den första delen av sagan. Ja, kul. Och glöm nu inte rösta när ni har lyssnat klart. Här kommer första delen av sagan om en giraff som ska åka till rymden. Då kommer den första delen av sagan. Greta och den galna galaxen. Greta var en giraff som bodde i en djurpark i Sverige. Hon var inte som andra giraffer. Hon tyckte inte om att äta löv och gräs, utan hon föredrog att äta popcorn och glass. Hon tyckte inte heller om att stå och titta på människorna som kom och besökte djurparken. Hon ville hellre leka och ha kul. Men framförallt var Greta intresserad av rymden. Hon älskade att titta på stjärnorna på natten och undrade vad som fanns där ute. Hon hade läst alla böcker om rymden som hon kunde hitta i djurparkens bibliotek. Och hon kunde namnet på alla planeter, månar och stjärnbilder. En dag hände något som skulle förändra Gretas liv för alltid. Det var en solig dag i juni och Greta låg på sin favoritplats i djurparken. En stor höstack med utsikt över himlen. Hon hade precis ätit upp sin glass och tänkte ta en tupplur när hon plötsligt hörde ett mullrande ljud. Hon tittade upp och såg något som liknade en stor fågel som flög över henne. Men det var inte en fågel. Det var en rymdfarkost. Greta kunde knappt tro sina ögon. Hon hade aldrig sett något liknande förut. Hon blev genast nyfiken och ville veta mer om den. Hon sprang efter den så fort hon kunde, men den flög för snabbt för henne. Hon såg hur den landade bakom ett staket i en annan del av djurparken. Greta visste att hon inte fick gå dit, men hon kunde inte låta bli. Hon smög sig under staketet och följde efter rymdfarkosten. Hon kom fram till en stor hangar där det stod "Försiktig, experiment pågår" på dörren. Hon brydde sig inte om skylten utan öppnade dörren och gick in. Där såg hon rymdfarkosten som stod parkerad på golvet. Den var silverfärgad och hade fönster runt om. Den såg ut ungefär som ett flygplan fast mindre och rundare. Greta gick fram till den och knackade försiktigt på den. Den lät
ihåligt. Hon letade efter en dörr eller en lucka som hon kunde öppna, men hon hittade ingen. Hon gick runt rymdfarkosten och undersökte den från alla håll. Till slut såg hon något som liknade en knapp på sidan av den. Hon tryckte på den och hörde ett klickande ljud. Plötsligt öppnades en lucka i rymdfarkosten och en stege fälldes ut. Greta blev överlycklig. Hon hade hittat ingången till rymdfarkosten. Hon klättrade snabbt upp för stegen och kikade in i luckan. Där inne såg hon ett litet rum med knappar, spakar och skärmar överallt. Det var cockpiten på rymdskeppet. Greta hade alltid drömt om att få sitta i cockpit i en riktig rymdfarkost och styra den till andra planeter. Hon tvekade inte en sekund. Hon hoppade in i cockpiten och satte sig i förarsätet. Hon började trycka på olika knappar och dra i olika spakar, utan att riktigt veta vad de gjorde. Hon hörde olika pipande och surrande ljud från skärmarna, men hon brydde sig inte om dem. Hon ville bara starta rymdfarkosten och flyga iväg till rymden. Hon letade efter något som liknade en startknapp eller en nyckel, men hon hittade ingen. Greta blev frustrerad och arg. Varför var det så svårt att starta rymdfarkosten? Var det någon som försökte stoppa henne från att uppfylla sin dröm? Hon bestämde sig för att prova något annat. Hon tog tag i en stor spak som stod mitt framför henne och drog i den med all sin kraft. Det var ett misstag. Plötsligt så började hela rymdfarkosten skaka och vibrera. Greta hörde ett högt brummande ljud från motorn bakom henne. Hon såg hur luckan stängdes igen och stegen drogs in. Hon insåg nu vad hon hade gjort. Hon hade startat rymdfarkosten. Hon blev livrädd och ångrade sig genast. Vad hade hon gett sig in på? Hur skulle hon nu kunna stoppa rymdfarkosten? Vad skulle hända med henne? Skulle hon någonsin kunna komma tillbaka till djurparken igen? Hon fick inte tid att tänka på det mer, för nu började rymdfarkosten röra sig framåt med hög fart. Den körde genom hangaren och krossade taket. Den fortsatte ut i djurparken och körde längs vägen ut mot staden. Den körde över bilar, träd och hus på sin väg utan att bry sig om något. Greta skrek av skräck och försökte styra rymdfarkosten åt något håll, men det var för sent. Rymdfarkosten hade redan bestämt sig vad den skulle. Upp till rymden. Den lyfte från marken och flög upp mot himlen med en enorm hastighet. Den lämnade ett långt spår av eld efter sig som syntes över hela staden. Greta kände hur hon trycktes bakåt i sätet av accelerationen. Hon tittade ut genom fönstret och hon såg hur jorden blev mindre och mindre under henne. Greta var på väg ut till rymden. Det var den första delen av sagan Greta och den galna galaxen. Vi hoppas att ni tyckte om den och att ni vill veta hur den ska sluta. Men det är ju inte vi som bestämmer det, utan det är ni. Och vi har tre olika förslag på slut för sagan. Och ni ska få rösta på det ni tycker är bäst. Ja, och då ska jag berätta lite om slutet som ni har att välja mellan. Det första slutet är att Greta landar på en planet där allt och alla är gjord av glass. Ja, och det andra slutet är att Greta lär sig styra rymdfarkosten och tar den tillbaka till jorden. Och det tredje alternativet är att Greta hamnar på en planet där människor sitter i bur. Greta landar på en mystisk planet där det finns människoparker istället för djurparker. Oj, vad spännande. Vilket slut tycker ni är bäst?
För att rösta, då går ni alltså in på vår Instagram-story och så klickar ni på det slut som ni vill ha. Och ni har tills på torsdag kväll på er att rösta. Och nästa måndag, då kommer vi att avslöja vilket slut som vann. Och då läser vi upp det för er. Och med det, kära lyssnare, så har vi kommit till slutet på dagens avsnitt av Magiska godnattsagor. In och rösta nu, så hoppas vi att ni har haft lika mycket glädje och spänning som vi har haft här i Uppsala. Ja, och ni får gärna passa på att ge oss en recension i era podcastappar, så blir vi och Aida superglada. Nu är det hög tid för oss att säga godnatt. Sov gott och dröm sött allihopa. Hej då! Godnatt!